Han har gjort en exceptionell resa. Musiken som den här minnesstunden är präglad av, musiken har ju också varit den centrala redan när han som student spelade i musikföreningen Harmoni i Hällefors. Och sen kom Bläckhornen in i hans liv. Bläckhornen som nog blev en av de viktigaste sakerna i hans liv. Men nu har han lämnat Bläckhornsakademins pinnstol nummer 10. Fast jag tror nog att han tog pinnstolen med sig var han nu finns. Han jobbade som lärare. Han jobbade som arbetsledarutbildare, organisationsutveckling. Han inspirerade och han var, är jag övertygad om, en man som gav av sig själv. Som gav av hela sig själv. Och som inte krävde någonting tillbaka. Och sen kom det ju kärnkraften. Och sen kom det så mycket annat. Men det allra viktigaste, det är ju de där 25. De där 25 ättlingarna. Och vad man än har för tro eller vad man har för icke-tro, så vet vi att livet fortsätter. Alltid. Och Hans liv fortsätter i de 25 ättlingarna som sen bara kommer att bli fler. Och jag tror att Hans kanske ville säga här idag till er alla att ni ska ju gå ut i livet igen efter den här stunden. Ni ska fortsätta leva. Och glöm då inte bort att ge av er själv. Glöm inte bort att älska och ge kärlek. Ta hand om varandra och ge till varandra. För livet är livet. Eller hur? Han skriver också så här till sist. Och det ska vi tänka på. Han skriver: livet har varit spännande. Livet har varit jobbigt. Livet har varit utmanande. Helt underbart. Och blir bara bättre och bättre ju äldre jag blir. Nu har vägen tagit slut. Och det innebär inte att livet har blivit sämre. För oss alla som går kvar här, så låt livet bara bli bättre. Symboliskt överlämnande där dock kärleken, tankarna
En liten tyst stund där ni alla koncentrerar era tankar på någonting speciellt som ni har varit med om tillsammans. Hans, så mycket kärlek och så mycket värme som finns runt omkring dig just nu. Vi tackar dig, Hans, för att du har varit en del av dessa människors liv och att du fortsätter inspirera och finnas kvar. Vila i frid. Livet är ju som en resa, det vet vi allihopa, och en liten dikt om livets resa. Jag har köpt min biljett och står på perrongen. Ett underligt tåg, det är sista gången jag reser, men vet inte vart eller hur. Och jag frågade om det fanns retur, men då log han i luckan och stack ut sin näsa och sa att det var en enkel resa. Så ofantligt enkelt. Och så går jag in i min sovkupé. Tänk, något bagage har jag inte med. Allt verkar så underligt. Här är konduktören, men han bär ej uniform med knappar och snören. Han bär på en lie. Jag vet, han är död. Han som är slutet på människors öden. Märkvärdet att jag inte är rädd. Jag ligger så stilla i min bädd. Och han ler så vänligt, han klipper biljetten på sista resan till himmelska rätten. Han mumlar faderligt, det blir inte värre. Sov gott och lugnt, jag ska väcka mig. Thank you.
Snart så kommer alla fina minnen att överskugga saknaden. Och minnen då när jag glada skratt, vänskap, kramar, glada tårar och sorgsna. Precis den begravning jag vill ha. Det är väldigt sorgligt idag, men också väldigt skönt att se att ni är så många här. Vi är oerhört tacksamma för er Bläckhornen som har varit med och spelat. Det är helt underbart. Skål för Bläckhornen och skål för världens bästa pappa. Skål. Skål.